Det är dock inte vi att Camp Nou i Barcelona är klara larma mer än Tair och Askan som vargar. Det var det i extase faktiskt. Fyra meter, fyra meter, två mål, detta var inte misslyckas. Och för de andra som nottor gav jag honom att hitta för att börja till. Och tack av kräften är automatiskt. Alltså transfer från i poster, Jens Martin Knutsen i Valdo. Ja, det är verkligen flät i Östland. Men så att Askan blir att tälja nio, då kan man tälja nio. Det har gjort det kolsallt. Ein Mäver höjer kostande kräfter efter till ena senaste och en stäcklingsätsökn, 5 minuter före läggklock. Ta ett torstel brinner den, ta ett torstel för en stor chans, han har fått någon läggs då det manglar kanske en touch mot rätt, öjla stor en chans. Kanske 18-18 han brinner den chansen, ta börja det blir en sån matbräcka helt. Kvui, hur ska jag inte köpa? Det hade varit ganska, det första avvärlden, vi kunde inte göra det här med det. Till den dagen, men det var helt det, att det blev nog så tungt. Det tror jag inte på något. Nej. Man var flätt, ja. Man orskar inte mer. Så det är damar flätade, just. Det var helt, helt fantastiskt. Färgar här var vunnit! Han äntar nya brukslinjen här! Färgar här var vunnit med Österrike 1-0 och här suttade läge för... Att glömma som Ålasöke och... det var otroliga känslor som var uppe i Ötlund. Alltså gamla koner, unga folk, allt i en råd till ungen kunde. Självt han som är kyr för fotboll kunde inte kapera det. Alltså. Men det som var mest rolig och glädje, det var spelaren. Det kom bara ut och sa hej. Det var livet. Och det som blev flöjdare av. Det var alltså extas om Ötlund och Asgården här. Och som sagt, vi var inte särliga nägg. Vi var kanske, jag vet inte, 200-300 folk. Och annars när jag vant att det skulle hända, så kvärt nu. Nu var det så här en antiklimax. Nu har man vunnit och vi var ute i Böland och Landskrona. Och vi vet att det vi får ur Boston till Tadistan lever så färdigt ut av staten. Och vi får ur Boston och så färdigt där. Och det blev också just så. Så var det världen med större stämning som gjorde det här. Det tog också en tur att få Boston där. Men vi får rymliga kött där. Ja, när man sa spelaren här. Då man sa att han insatsen har gjort i alla 50 minuterna. Alltså det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Så jag räknar vi i Leveon, jag visste att det var spurter här inne. Gustav Bertil, att amatörer här var en slugga orsk. Så räknar vi att fortälla journalisten att det var livet av Grind & Speak. Och kanske också en drafisk i mitten? Ja, också fisk i mitten, ja. Men det var helt, helt otroligt som det har bärdest. Jag vet inte om vi kunde ringa ett mejl och mer ringa ett hemma, men vi färger oss om man är bojen. Och jag har alltid ägst att du vill höra ett utvarsdom. Att här är löv i bojen. I hundra, ja tusen att hella, tost du pura för sig själv och njuta gott när att nadisten är att fackna för spelaren och sekretärra. Bilar i långkun rövun kort och uland i jögn gottunar och alla stäner stå och folk och halsfänt. Så kom vi till Käppanahånar och det här var öl i löv i bossen och kunde datla. Och vi kom till Käppanahånar och jag minns det att när vi kom in i Ravsplatsen så körde reklamerna här till politiken. Och här står, nu minns jag inte EU-skrift, men Färöarna har vunnit 1-0 till halvdelen av det här. Och så till nästa vers så nu börjar jag efter att Vysnar skulle komma ut. Och där kommer ju klockan 3-4 om natten. Jag hade nästan klockan 3-halvtio skulle det där Vysnar komma. Och jag minns att politiken kom. Och jag hade av politiken. Kvär tog hej och forsorna, vi var den tre med föringen och var utklädd i förskare Trotsch och flaggen. Kan man ha vunnit 1-0 av Estridge. Jag så kom till Fuglafjärar och heim. Då mötte jag föräldrarna i dörren vid champagneflösk i hånden. Nu var det här vi ute och firade det som jag omkring Vipfältje. Och då hukte spyrjande på mig. Ska jag stå här? Ska jag stå här? Kvar stod jag här och firade det? Och det heter Joaren Perlfonden där. Och internet i allt det här var kort på det bästa. Så vi, men vi allöga fratt det så mycket att det var när folk har gått någon förrjön. Onkel är ringt hem och sånt, men det är inte det atmosfären. Det är faktiskt fyrin tar vi att komma till Flåvatlen i Danmark. Vi märker att det är gott störst det. Ja, det här var så ondalt först. Man tror själv på att detta kunde hända. Det här tippningar och allt det som var arren. Det var 8-0 och 12-0. Så det här var... Han har också ringt för att hålla sig till allt det. Och att vi knappt skulle... Man har ju... kände jag alltså Tony Polster och allt där Arren och det var stora läger och så knappt jag skulle vinna. Det var väl stort.
stuttligt var det ikke Østerrikaren. Åsiren i Landskrona eldde nesten til landasorg om alt Østerrike. Eirenda leser Kjoldransekanen byrjeje og i Østerrikska rujesjonvarpenon langt og sætne samme kvölde som distrymvarspalter. Ja, und gewonnen haben die Färöer, und zwar durch diesen Treffer von Torkil Nielsen in der 61. Minute. Wohl die größte Blamage des österreichischen Fußballs in seiner Geschichte. Eine Niederlage, die wohl nach Konsequenzen schreit.